Oh my, kameran blev helt grön. Okej, okay. God morgon, välkommen till dagens vlogg. Idag så är det dag 2. Det är den 25 mars, alltså min födelsedag. Så himla gud. Jag skojar, hon förlorar idag. Jag önskar att det var din födelsedag. Ja, jag märkte min hoodie nu. Att det var kanske inte den fräschaste. Ja, vi kommer strax. Nu ropar Annika att våfflorna är klara. Så nu ska vi begära oss ner. Be oss ner. Det är ändå våffeldagen idag och då måste man passa på. Som ni hör så har jag inte så mycket röst kvar. Fast lite vatten kanske gör det bättre. Ja, jag har lyckats bli sjuk på kuppen. Jag är asförkyld nu. Okej, men nu ska det hända när jag... Men jag fattar inte hur man gör. Oj, men gud, så gjorde man. Men vadå, kan man bara göra fram och... Jag gick ju test här på morgonkvisten. Blev det bra? Det blev perfekt. Här har vi lite härliga våfflor. Oj, oj, oj. Visste du att jag vann 1080 flaskor olika Crush? Va? Ja. Dock små, men ändå. Så sålde jag dem till skolan för 15 spänn styck. Så jag tjänade flera tusen. En skolans kafeteria. Nice. Han är ju född ekonom. Ni kanske minns den vloggen när Isabel hälsar till syra. Här har vi henne. Säg hej till vloggen. Herregud, kom in här med ballonger och sång. Hej Tove, har det så bra. Hon ska kolla på YouTube. Här kan man lämna. Är det här, brukar du få post här seriöst? Små i paketen. Får inte ens plats här. En tröja typ. Jag gjorde den på när jag gick på dagis. Jaha. Jag gick på bussen. Isabella satt runt lite. Hon var typ där. Där ligger Coop. Och ändå så väljer hon jobb på Gröna Lund. Så blir det jättelångt bort. Vi säger en outfit, Isabella. Okej, jag har overnies som åker ner hela tiden. Och sen så har jag den här otroligt fina koftan. Och så glöm inte dig öring. Ja, just det, öringarna. Som hon sov med. Jag känner jag skäms över min outfit. Den är driftig. Ja, den är driftig. Dit har så gått nu. Är det alltså minst en som dör i månaden? Man hör skott härifrån. Känns det tryggt? Det händer ofta. Eller ofta för att vara här. Ja, det känns så jävligt tryggt att åka dit ensam nu. Ja, men tur att det är... Ja. Nu kommer min buss. Okej, hej då! Hej då, grattis! Tack! Det är ingen där heller, jag måste springa! But I used to tell them they were wrong. 'Cause the blue dot girl that made me wake up is still right by me in this song. I stood there counting every heartbeat, thinking about the words to say. Try not to understand. Alltså min buss går om typ 8 minuter. Jag brukar ta den och komma hem på en kvart. Men jag känner för en härlig vårpromenad. Om en timme prick typ kommer mitt main school. Och så tänkte jag säga, men jag vet inte vad jag ska... Jag kan dela upp alla deras namn, så jag säger bara det. De kommer om en timme till mig. Och så ska vi göra våfflor, för det är våffeldagen idag och allting. Och jag känner bara att om jag tar bussen hem, kommer jag bli helt trött. Och inte ha någon energi, för jag sov bara 5 timmar. Det är ju fan sommartid, så ytterligare en timme försvann och allting. Så jag känner att det kanske ger mig lite härliga endorfiner. Eller något. Och då ser det ju fett bra väder. Jag går här i det sköna vårvädret. Och så kommer en jävla moppebilsförare. Hello Slayer. Vi har skjuts. Var ska du? Hem. Nej, jävla steg. Ska du? Nej. Se på storskydd. Hur många gånger ska jag behöva be dig om det där alltså? Ja, så du vintar skjuts. Nej tack. Ja, jag ska börja hatt nu. Jag älskar det. Det är ärligt, finns det storskydd på buss? Det är fan inte bra. Gud alltså, det här med lillebrorsor. Now I'm dancing by myself out in the rain. Now it's getting rather cold. And I just wanted you to know that if my dreams will ever be, will you come dancing next to me? Hej Sean! Hej! Hej älskling! Hej! Och så går du bort. Hej älskling. Först bara, det är Pontus. Vem annars skulle ha shorts i mars? Sen så bara, men är det någon ny inflytt hipster? Jag får inte hatten. Och så bara, nej men gud, det måste vara Pontus. Ja,
outfit. Höga strumpor. Jag behöver baby wipes för att tvätta mina skor. Baby wipes? Ja, kille i min klass han använder baby wipes för att ha så jätterena skor. Och hans skor är fett rena och det ser bra ut. Så ja, jag måste nice. Också baby wipes. Jag provar en hatt. Har du baby wipes? Du provade den igår. Ja, men jag kommer inte ihåg det. Varför är den fortfarande liten för? Åh, jag förstår gärna. Sorry. Nej, jag har inte baby wipes tyvärr. Jag är ingen baby. Det var först Emilia och hennes kompis till innebandyträningen. Emilia och hennes kompis? Hur är det tre personer till en innebandyhall och en bil som bara är med två personer? Emilia cyklade bakom. Du ljuger. Jag cyklade bakom. Kör du 12-åringar i bagageluckan, Fotus? Nej. Det här ska jag länka till mamma. Nej, då vet jag någon då. Och så hur du dra en lögn och säga att Emilia cyklade bakom. Varför lägger du ut den på din vlogg så? Jag vill inte. Jag åkte också. Ja, du vet. Liksom, det är svårt att man måste stå. Det känns så bra. Sorry, mom! Att man kommer hem och bara vill chilla och så bara... Hon tar ner här och jordgubbar och liksom gårdagens frukost. Och, åh! Det får jag göra av senare. Ja, men ska komma hit. Vad är det? Vad är själva som man gör den i? Våffelgärnet? Ja. Det är ju bra att ha. Linnea och Claudia stannar här och gör våfflar medan jag till och med och handlar. Ja, nu är vi på Ica här och handlar. Hör du min röst? Alltså jag måste ta så här strepsil när jag kommer hem. Lite sånt här. Men vi får kolla lite de här fina. Det ja, så kan man göra. Jaså? De här ser jättefina ut. Ja, de här också. Men det var någon brun. Ja. Nu kör vi. Matilda tycker jag alltid att vi ska köpa Capri-Sol istället för... Men det är ju skitgott. Det finns ju med apelsin. Men usch, det är ännu äckligare. Men ska vi ringa och råd? Det är det du verkligen inte gör. Jo. Till vad alltså, bra man mjölk. Nej. Ja, men eller om man inte har... Läsk till våfflor vill man ju ha typ saft. Och det här är ju typ saft. Det här är juice. Speciellt apelsin. Jag fattar vad du menar. Matilda, snälla. Nu ringer jag Linnea och frågar om hon kommer vara tvärt emot. Jag har glassen också. Sen har jag tagit Nutella istället. Hej Lincoln. Matilda vill hellre köpa Capri-Sun istället för cola. Jag vet inte vad det är. Vad är Capri? Nej, för fan. Det är ju apelsinsmak. Jag men det finns med safari fruit. Det är blandat. Nej, inte med jävla... Kommer vi köpa något där? Det smakar typ som Fanta. Nej, det gör det inte. Det är bara ett billig juice. Nej, jag vet inte den här Capri. Ja, nej, jag har mina gen. Ja, du vet. Det här med lilla lejonet. Ja. Ja, jag tänkte på en annan. De är skitgoda. Jag passar till paket. Passar till våfflor. Okej, klar ändå. Åh, oh! Eller nej, kom igen. Vi kan ta juice till våfflor. Jag vill ju hellre ha cola. Aha, men alltså, okay. Jag trodde alla vill ha cola. Men jag tänkte... Jag vill hellre ha det. Men jag tänkte att liksom... Det är ju lite mer som saft. Det passar till våfflor. Nej. Då har jag hellre den här. Alltså, coconut och varor. Okej. Vi har handlat klart. Jag köpte den nya Celsius Persia. Jag ska testa den. Sjukt spänd. Mm, det var fan nice. Smakar exakt som någon annan Nocco. Alltså på pricken. Men det är inte nice. Det hade kunnat samma dricka. Ja, den var fan. Den var skitgod. Smakar inte alls Persia fruit dock. Alltså inte alls. Det smakar verkligen som någon Nocco. Så. Är det... Cassis! Ja, exakt som Cassis. Det är ju lila också. På pricken, det hade kunnat samma dricka bara på olika burkar. När vi går här så filmar jag och så går folk förbi. Tycker du att det är pinsamt? Nej, faktiskt inte. Vad bra. Du börjar bli van. Ja, jag går hem med glasögon och kollar borgen i kameran. Nej. Nej, men nu tycker jag att det är lugnt. Men ibland när man går förbi så här... Jag bara ser verkligen att folk stirrar. Ja, men jag går förbi så här tonåringar typ. Så att om vad en kan och lägre är, då säger jag... Den går rakt fram. Men gud, här hade det lite konstigt förut. Mm. Det är här varje dag. Ja, just det, men gud. Nej, men det är stelt att gå förbi folk som i min ålder, men... Britta, 85, kunde inte ha brytt mig mindre för att hon har ingen aning. Hon tror att det här är en tegelsten. Våfflorna är klara. Ser man
det här är så. Åh, såg ni, du vet, på Parneviks, det nya avsnittet, såhär, när han... När han... Han satt bara helt tyst med det. Med pappan, det var fan brutalt, så jävla elakt. Han var så himla osäker. Men han, ja, men alltså, Jesper gjorde det ju på driv. Han hela tiden. Ja. Men de skojade ju bara så att pinta ut en bild på Jesper och lägger vid hans kudde. Fast det är ju typ kul, men han tog det ju så här, han blev ju typ rädd. Men jag hade blivit jätteobehag. Eller jag hade nog garvat kanske. Men nej, jag hade typ skräckat. Hur fan, stackars barn. Gud vad. Puss fru, jag köpte något fint med växeln. En krona. Vad ska du kanske 9 och 30? Oh, vad ska du köpa för en krona? Jag tuggar mig, får man väl för det. Ut på en liten härlig våk med något här. Det har tvungen att vädret var så fantastiskt. Det är typ varmt tycker jag. Massa smeker. Oh, hello, hello, Audi. Jag måste gå här bak med Tarsan. Och sen cirkus 50 meter framför. Hörrni! Koko! Kan vi gå tillsammans eller? Kan ni vänta in hela kompisar? Dåliga, nej. Så börjar de gå i alla fall. No respect alltså. Ser du, jag ser ut, jag spår i hela ansiktet. Här är så dålig vår. Tarsan är med. Nej, gå inte ut på Tarsan på isen. Men, eller ni på bryggan går bra, men inte, han är inte dum. Nej. Hjälp, vi får inte ut Tarsan på isen. Stanna, Tarsan. Slaxig. Ja, det är vatten här. Tarsan, vad tänkte du med? Ställ dig lite. Vet du, jag råkade ramla i sig där en gång. Att jag råkade ta benet i vatten så ramlade jag i. På sommaren, eller? Ja, oh, typ så här. Det kan ju fan gå till där. Är du sjuk? Kom inte, men kladdade du. Nej, men kladdade jag. Alltså, det är tjockt is. Du vet att det är ju tunnare här. Ja, vid bryggan alltså. Det där var ju väldigt tufft. Det är ingenting. Nej. Ska du gå lite längre? Åh, herregud, ni är helt galna risktakers. Linnea vågar gå ut. Ja, Linnea. Nej, men Link. Nej. Tänk din päls alltså. Det kommer ju fan bli helt förstört. Nej, men jag blir... Men Claudia. Tror du att den där vägen liksom Linnea? Jag det var lite taskigt. Rädda dig med den där. Tarsan vill hänga med. Nej, Linnea, sluta. Men det går... De har ju fanat det där borta. Vill du uppleva din 18-årsdag eller? Det var ju ni som såg mig. Tänk så bara såg ni när jag dör. Men gud vad äckligt. Ja, det faller ju för grupptryck. Det var verkligen kul. Hej då frätisar. Puss puss. Precis när jag började filma så sa Linnea: det är kul att vi får hålla ihop och det är verkligen fint. Att vi inte bara glädjer sig efter gymnasiet. Eller högstadiet. Nu så har de gått. Klockan är typ så här 5 tror jag. Det är fortfarande ljust ute. Fantastiskt. Jag fortfarande lockar håret. Helt ofattbart. Jag är fortfarande krasslig. Jätteont i halsen. Jag tänkte nu chilla och redigera gårdagens vlogg. Alltså vloggen är alltså över en timme lång. Alltså hur kan jag ens vlogga så mycket? Jag tror nu jag inte ska få så mycket material. Så bara får jag upp en över en timme. Och nu ska jag klippa bort 45 minuter för att få ett under en kvart. Ganska bra tag senare så är vloggen färdigredigerad. Jag gick från över en timme till 13 minuter. Så jävla bra jobbat. Jag somnade dock mitt redigering i mobilen med handen i typ såhär 20 minuter. Nu har jag bara exporterat den och ska lägga upp den. Alltså hör ni min röst? Det är ju ett skämt. Det finns en som startar lite högre som ser. Ni har hittat på en liten random youtuber här som gör ASMR mukbang. Michelle, jag har ett paket till dig. Åh, oh, vad kan det vara? Kan du gissa? En cykel. Nej. Det är en Tarsan, en nyduschad Tarsan. Hej och välkommen till bastun och stället där jag just nu förvarar grejer när jag säljer på Spock. Jag kommer bli galna när de senare kommer hem. Men det får duga for now. Nu ska jag plocka ihop grejerna som jag har fått sålt. Jag har fått jättemycket grejer sålda, så att du har 30 grejer. Jag ska leta upp alla dem nu. Så, nu är dagen efter. Jag har gått och blivit lite sjuk. Jag har typ ingen röst, men jag lockar. Jag har fått det skalt sjukt jävla bra. Jag är jätteimponerad den där locktagen. Lite här, men det är alltid så på nästa gång kanske. Jag vet inte, det är liksom dag 3. Så här ser det inte ens ut när jag väl kommer till festen. När jag lockar tåret, alltså, eller när jag kommer till tillfället när jag lockar tåret till. Alltså i alla fall min förlocktagen. Så sjukt imponerad av den locktagen. Men ja, jag glömde avslagen igår. Så jag gör det bara nu. Jag hoppas om den här videon så hörs nästa.